Så ska Lycksele kompenseras för BB-nedläggningen. Vi avslöjar förslaget. Transportförbud för djur. Nu hotar köttbrist. Och så om hur samerna utsattes för rasbiologisk forskning. God kväll. Ja, idag blev det klart. Valberedningen föreslår Maud Olofsson från Bygdå som ny partiledare för Centerpartiet. Ja, men det känns spännande och roligt. Ja, lite pirrigt sådär. Idag ville alla ha tag i Maud Olofsson. Så Maud klarade av flera intervjuer på samma gång. Och så sen så ska jag vara med i det Mex Megapol och Aftonbladet och sen ska jag vara i Studio 1 och så ska jag vara med Aktuellt ikväll. Ja, det är lite sånt där. Under helgen fick hon och Lena Ek frågan om de kunde tänka sig att bli nya partiledare för Centerpartiet. Båda svarade ja, men en enig valberedning bestämde sig idag för Maud Olofsson. Inte direkt överraskande, och det innebär i praktiken att Maud Olofsson blir ny partiledare för Centern när extrastämman röstar den 19 mars. Och hon tror att valet av henne kommer att göra skillnad för västerbottningarna. Ja, eftersom jag säger att jag vill driva en politik där vi samlar landet regionalt och socialt och jag ser hur mitt hemlän bland annat halkar efter, så kommer vår politik naturligtvis att innebära en förbättring med Centerpolitik. 45-åriga Maud Olofsson beskrivs av partikamrater som en praktisk ideolog som gör folk glada och entusiastiska. Men kanske inte den typen som alltid har detaljkunskapen. Att Maud Olofsson inte sitter i riksdagen hoppas Centern kunna lindra effekterna av genom att utse Lena Ek till vice ordförande i partiet. Ja, här utanför järnaffären i Bygdeå är glädjen stor och stoltheten mycket märkbar när Maud Olofsson idag blivit utnämnd till ny partiledare för Centern. Ja, men det var toppen. Nu får vi en riktig människa in i riksdagen. För sen en Gunnar Hedlund gick och dog det, vet du. Jag är bara vid det. Men du vet, nu jävlar ni det. Hon slog nävan till bordet och då ska du veta, då var det ordning i riksdagen. Ja, men Maud Olofsson, hon är ju duktig. Hon är duktig. Vi är så glad över det. Visst. Vi vet ju, känner ju till hon. Hon bor ju här. Så att. Hon månar om framförallt vi som bor på glesbygden och landsbygden. Och jag tror att Bygde och Västerbotten och Robertsforsdom, de hamnar på kartan nu. Maud Olofsson blir Västerbottens första riktiga partiledare. Tidigare har Ola Ullsten med rötter på Teg utanför Umeå varit partiledare för Folkpartiet. Och Margareta Gisselberg från Umeå varit språkrör för Miljöpartiet. Men i Bygdeå tror de att hemmatjejen kommer att klara av den hårda pressen det kan innebära att vara partiledare. Hon är ju duktig. Och det går väl att läsa sig till det hon behöver. Tror hon klarar den här pressen då? Det verkar ju vara hård press att vara partiledare idag. Ja, det är ju det. Ja. Är du orolig för det? Nej, inte direkt. Jag tror hon klarar av det. Men de klarar sig kvar nu sen när Maud kommer. Jaha, oja. Jag räknar med att jag får då sånt där bidrag för morötterna. Morotsbidrag kallas det. Får se vad Maud Olofsson kan klara av. Reporter här var också Kerstin Holm. Idag kan Västerbottens Nytt avslöja hela innehållet i det omstridda förslaget som bland annat går ut på att lägga ner BB i Lycksele. Som kompensation får Lycksele istället ett vaginalkirurgiskt centrum. BB i Lycksele läggs ner, inte av ekonomiska skäl utan för att patientsäkerheten ska tryggas. Det hävdar de tre verksamhetschefer som står bakom förslaget. Men de är angelägna om att behålla den gynekologiska kompetensen i inlandet, inte minst som en avlastning till universitetssjukhuset i Umeå. Därför vill cheferna att ett vaginalkirurgiskt centrum ska etableras i Lycksele. Där ska alla länets kvinnor som behöver opereras i underlivet tas om hand. Det gäller i huvudsak framfallsoperationer. I förslaget ingår även en satsning på vaginalkirurgisk forskning i Lycksele, ett område som idag är tämligen eftersatt. I paketet ingår även en förstärkning av specialistmödravården och ungdomsmottagningens verksamhet som ska bli bättre. En organisation för tidig hemgång ska också byggas upp så att mammorna kan åka till Umeå och föda och sedan snabbt åka hem till inlandet för att få fortsatt tillsyn i hemmet. En akutorganisation för kvinnor som inte hinner till BB eller som får svåra blödningar sent i graviditeten ska finnas kvar i Lycksele.
Inga Sjöberg, du är en av tre chefer vid landstinget som har varit med att utforma det här förslaget. Varför gör ni det här? Vi är oroliga för patientsäkerheten, kort och gott. Och det här ska du höja säkerheten, menar jag? Det vi är oroliga för är ju att det inte finns tillräcklig säkerhet för de nyfödda barnen i Lycksele. Det är ju det mest akuta, det som vi ser framöver kan definitivt leda till en sämre vård för människorna i inlandet. Men BB läggs ner då, är det här en sorts kompensation för detta då? Ja, det är alltid det är ett slag för ett sjukhus när en förlossning BB-enhet läggs ner. Det är ett slag för hela kringbygden också, det vet ju alla. Och då känner vi att om vi istället kan ge någonting tillbaka så behöver det inte bli samma slag för verksamheten. Men ska det här då ge mera ära och prestige? Ska det liksom ersätta att det finns ett BB? Nej, det är inte samma sak. Men det leder till att Lycksele lasarett har kvar en utökad kirurgisk verksamhet vad det gäller gynekologi. Och det leder till att de gynekologer som redan finns där, de har fortsatt arbete, för vi behöver dem. Vad tror de inlandsborna och Lycksele-borna, vad tror de tycker om det här? Ja, det här är ju så mycket känslor med detta att lägga ner BB-förlossning. Jag har all förståelse för att de känslor det väcker. Men för oss är det framförallt att vi måste se till patientsäkerheten. Ingen kan idag acceptera att barn skadas allvarligt bara för att de råkar bo i inlandet. Tack Inga Sjöberg. Vi ska direkt över till Lycksele och få reaktioner hos sjukhuspersonalen där. Jag har ingenting. Ja, här i Lycksele har barnmorskor och andra svårt att förstå logiken i att det ska bli säkrare att lägga ner ett BB än att ha det kvar. Kan ni förklara hur ni resonerar? Ja, för det första så får man ju nämna att alla riskmammor där man förväntar sig att det ska bli komplikationer, de föder ju i Umeå. Det planeras så. Sen så är narkosläkarna här, de är ju skickliga att ta hand om de här akut sjuka barnen. Så har vi ju haft det i alla tider. Och har vi behövt riktiga proffs, då har vi ringt till Umeå till barn 4. De har ett team som då kommer alla resurser som behövs. Och vad vi inte kan förstå, det är ju hur det ska kunna vara säkrare att föda efter vägen i en bil. Vad all sin dag har man då för resurser och kompetenser där? Men redan idag så åker ju många kanske 20 mil för att föda i Lycksele. Eller spelar någon roll om man åker 13 mil till? Ja, men varje mil som du åker längre ökar ju risken att du föder till exempel i bilen med allt vad det kan innebära. Så det tycker jag, det är en självklarhet att med 13 mil till att riskerna måste öka. Ett vaginalkirurgiskt centrum, är det en bra kompensation för BB? Nej, jag tycker det är en mycket dålig kompensation, för att föda barn, det är ju en, även om man vet om det många månader innan, men själva födelsen kom akut. Och att operera sig i underlivet, det kan man planera. Och det kan man planera sitt resande på ett helt annat sätt. Jag tycker det är inte jämförbart. Du har nyss fött barn här på BB för ett par dagar sedan. Vad tycker du om det här förslaget? Jag tyckte det är för hemskt, för att nu har vi i alla fall, jag har ju 22 mil hit. Och då åka 13 mil till. Det skulle vara helt, det går bara inte. Varför inte det? För att det är ju, ja, vägarna är ju, det är ju långt, och så vet man ju inte hur väderleken är, om det är snöstorm eller 30 grader kallt. Eller, alltså det är en otrygghet för alla blivande mödrar uppe i inlandet. Okej, vi ska säga så här också att det här förslaget håller just nu landstingsdirektören Tore Löfstedt på att titta över lite grann. Och på tisdag så kommer han att delredovisa en del av svaren han har kommit fram till för landstingspolitikerna. Och kanske börjar vi då få veta lite grann vad politikerna tycker i den här frågan. Tack Eva Karlsson, direkt från Skellefteå och från Lycksele ska jag säga. Och imorgon kan vi berätta hur det är att ha långa avstånd och hur det är att tvingas föda i bilen på väg till BB. EUs transportstopp för grisar, får och kreatur innebär att det på sikt kan bli köttbrist i Västerbotten om transportförbudet drar ut på tiden. Och redan imorgon får transporter till slakteriet i Skellefteå ställas in. Inte hon. Inte hon heller. Men hon. Deras hage ligger långt från Europas centrum. Ändå är Storbritanniens verklighet deras vardag.
I morse skulle Lars-Göran Ygdén skicka 3 djur på slakt. Men hon och de 2 andra utvalda står kvar i hagen. När EU stoppade alla djurtransporter innebar det nämligen att Lars-Göran fick stora problem. Från och med nu måste han behålla alla djur hemma. Ladegården kommer bli full och extra fodret kostar pengar. Mycket pengar för en belastad kassa. Jag vill helst inte tänka på EU. Jag tänker bara, här bor jag, här vill jag leva. Och man försöker att klara sig. Mul- och klövsjuka blev en väckarklocka för EU. Men den vithövdade hollandshönan i hönshuset är det närmaste EUs centrum som något djur eller människa på hans gård kommer komma, menar Lars-Göran. EU borde göra ett undantag för Norrland, menar han, som inte oroar sig särskilt nämnvärt för mul- och klövsjuka. Nej, jag är inte orolig för det, för jag tror inte att smittan kan komma hit. Inte i inlandet, och inte i Västerbotten och Norrland. Ja, jag har svårt att tänka. Du köper inte djur som kommer söderifrån? Nej, jag föder upp alla. Till Swedish Quality Meats slakteri i Skellefteå skickar bönder från hela Norrland sina slaktfärdiga djur. Strax innan transportförbudet trädde i kraft kom dagens leverans av grisar. Idag har jag ingenting mer, för idag har jag enbart kört svin från en gård. Men inför morgondagen så vet vi ingenting, för vi har ju ingen möjlighet som det ser ut nu att få ihop något lass från en gård. Som fortsättningen säger i 14 dagar framåt. Så vad jag har gjort har jag ju väl redan i nuläget talat med min personal om att det kan bli väldigt lite jobb här 2-3 veckor framåt. Även imorgon skulle Erik Lundman ha levererat grisar från Norrbotten. Men att köra ända från Överkalix, 26 mil enkel väg till Skellefteå med 9 grisar från en enda gård, det vore ren förlust. Så de grisarna får nog växa till sig lite. Frågan är om konsumenterna nu blir utan fläsk. Nej, det kommer inte att märkas nog mycket. Om det blir en vecka, det tror jag inte. Men det är en längre, då kommer det att märkas. Transportförbudet ska hindra spridningen av mul- och klövsjuka i Europa, där gårdarna är stora och ligger tätt. I Norrland är förutsättningarna annorlunda, men transportförbudet detsamma. Här har vi långa avstånd, ja, och små gårdar, så att här blir ju Norrland, de drabbas ju värst av allt det här. Slakteriet förlorar pengar på transportförbudet, det gör också åkarna. Men trots allt finns det förståelse för den till synes överdrivna rädslan för smitta. Vårat levebröd är ju naturligtvis lantbrukarna, och skulle hända någonting ute hos dem så är det en katastrof för oss alla. Man får ta det. Ja, katastrofen får bara komma hit. Jag står hellre still än att jag ska vara en risk. Den här smittan är ju väldigt besvärlig. Den sitter fast i kläder, den sätter sig i håret, den följer med på skorna. Så man kan inte vara helt säker på att inte smittan kommer till Västerbotten. Men är inte det en överdriven rädsla? Den här sjukdomen är så besvärlig. Så jag tror att det är motiverat med att man vidtar de kraftfullaste åtgärder för att inte riskera att få hit smittan. Idag har också kommit besked om att EU undantar hästar från transportförbudet. En lättnad för trav- och ridsporten. Reporter i det här blocket var också Nils Lundgren. 4 personer rökskadades i morse i samband med en brand på Martinsons trä i Byggsiljum. Branden började i en maskinhyvel på i limträfabriken, men släcktes av det automatiska sprinklersystemet. Martinsons trä räknar med vissa produktionsstörningar. Forskningsprojekt vid Umeå universitet och SLU får pengar av Energimyndigheten. Det handlar om utvinning av energi ur avfall. Sammanlagt får man 4,7 miljoner kronor och forskningen kommer att pågå under 3 år. Tredje dagen och missnöjet bara växer i Åskilje. Fy, dåligt. Det är dåligt för byn. På ytan ser Åskilje ut att vara en lugn by. På ytan ser byborna ut att ha det riktigt trevligt här. Men det är bara 3 dygn sedan byn hamnade på Sverigekartan för sin kamp mot jätten OK. Vi byter av varandra här, så vi är alltid någon här. Vi kämpar.
Enligt OK går pumparna med förlust och företaget har de fem senaste åren letat efter tillfälle att lägga igen macken. Beslutet kom i julas och i måndags stängde de av bensinen. Men pumparna får de inte ner. Det står alldeles för många bilar och bybor i vägen. Och byborna, de slåss för mer tid. De slåss för sin byns fortlevnad och för att få se bokslutet som visar på de stora ekonomiska förlusterna. Och så slåss de för att få mer tid till att finna lösningar på problemet. Jo, vi vill ha till stånd en dialog så vi kan finna andra lösningar. Och vi vill ha förlängt först ett år nu så vi kan hinna, om nu inte Åko vill vara kvar så vill vi ha en annan dialog, men så vi kan finna någon annan lösning på detta, va? Det kan ju finnas många andra vägar att gå. Nyckelverket kan vi läsa av gratis, plus att typ om det blir problem med belysning och sånt där så fixar vi gratis. Så ställ byn upp. Och vi ska försöka ragga kunder så mycket som möjligt. Och medan missnöjet växer i takt med tiden, både mot OK och kommunalpolitikerna i Storuman och Lycksele som man tycker är alldeles för flata, så är hoppet det sista som överger människan. Du tycker att den här skylten är positiv? Ja, jag tycker han är positiv. För igår då fanns han inte. Det måste jag vara hit och sätta hit den. Det står för närvarande funktion. Vad är det bara för närvarande? Då måste de väl tänka sig till att slå på den igen. Så att vi får vår bensin och diesel. Tack. Biskopen i Härnösand, stift Carl Johan Thyberg, vill be samerna om ursäkt för de oförrätter Svenska kyrkan begått mot samerna genom historien. Och idag på den samiska veckan i Umeå handlade det om hur samerna utsattes för ett av övergreppen, rasbiologisk forskning. För 100 år sedan ansågs samer vara en underlägsen ras och renskötande samer fick inte bygga hus. Ja, exemplen är många på hur samerna diskriminerats av den svenska staten under historiens lopp. Om det berättade forskaren Lennart Lundmark idag. En annan sak är ju också det här med lappskattelanden som man successivt tar ifrån samerna äganderätten till under början av 1800-talet. Det är ju en sak som aldrig skulle ha hänt med land som hade ägts av svenskar, om vi ska säga. Och samerna utsattes också för den rasbiologiska forskningen på 1800-talet och i början av 1900-talet. Ja, det drabbar ju dem i så vida att de börjar gräva upp samiska gravar 1830-1840-talet speciellt. Klagade över att lapparna är så vidskepliga att de inte vill ha sina lik uppgrävda. Och sen så användes den här skallforskningen för att bevisa att samerna var då Sveriges urbefolkning. Men sen kom mera rasistiska tankegångar in under 1870-talet, så att då började man använda skallmätningen för att bevisa att samerna inte var Sveriges urbefolkning. Men även om det som hände då känns främmande idag kan vi lära oss något av historien. När det gäller förhållanden mellan majoritetsbefolkningar och minoritetsbefolkningar, så även om kanske majoritetsbefolkningen vill väl, så blir det alltid fel i alla fall när man inte låter minoritetsbefolkningen ha någonting att säga till. Och så kan vi berätta historien om hur Folkpartiet i Umeå krympte. I valet till fullmäktige 98 fick partiet 6,2% av rösterna. Men på Umeå kommuns hemsida kan man felaktigt läsa att partiet bara fick 4%. Andra partier som krympte är Miljöpartiet och Rättvisepartiet Offensiv. Sådär ja, på många håll i länet ännu en vacker sportlovsdag. Så här såg det ut i Blåviksjön klockan 13.00 idag, -4 grader. Så vädret, imorgon blir det övervägande molnigt i hela länet och tidvis snö i fjällen. Frisk sydlig vind på Karlfjället, temperatur från 4 till 8 minusgrader. I övermorgon så blir det molnigt med vissa solchanser och huvudsak uppehåll. Måttlig vind, temperatur från 0 till 6 minusgrader. Allt för den här sändningen. Vi är tillbaks 21.40 igen. Då blir det ishockey bland annat. God kväll.